Hej och välkomna till den som skrattar förlorar. Äntligen gör vi det vi har lovat. Ja, nu jävlar ska det skicka sin elstötar på Andreas Lillhanus. Ja, du känns oerhört. Du känns ju rädd på riktigt. Jag har ju blivit arg på dig här inför för att du är så jävla mjäkig. Jag mår så dåligt. Hjärtstartan är redo. Känns det bra? Ja, jag hoppas att någon kan operera den bara när det väl går åt helvete. Det lär det ju göra. Ja, det lär det. Ja, tack så mycket för att ni följer oss och prenumererar på ny upplägg. Vi har fått 100 000 prenumeranter, vilken jävla grej. Så att om du gillar det vi gör så vill jag att du prenumererar också. Så får du notiser när vi släpper nytt. Otroligt. Ja, det är helt sjukt fan. Ja. Jag är också nervös. Ska vi riva av det här? Nu åker vi. Ja, ja. Okay, ja. Vad heter Alibabas matglade son? Mums Filibaba. Och där! Låt det komma! Det där är ju ett kött! Sluta! Jävlar, jag blev fan rädd. Fan vad sjukt det var. Innan vi kör vidare, ni vill för fasen inte missa vår podcast. Länk finns i kommentarsfältet. Nu öser vi vidare. Vad är det för likhet på en Ferrari och min badrumsvåg? Båda gör 0-100 på 2,7 sekunder. Allt med vilket är så jävla kul. Slår i taget direkt. Jag tänker att vågen har sån här bil. Andra då. Andra. Det är ju bra att jag lever. Ja, än så länge. Gott. Vad är det för likhet mellan kvinnor och parkeringar? Är de bra är alltid upptagna så får man nöja sig med handicap. Jag skrattar inte ens alltså. Har du hört om kvinnan som drack elefantöl och anstiftade mord sen? Kallas för Arboga kvinnan. Det är otroligt. Hon var bara lite full. Oj då. Vaknade upp med lite Ågren. Åh, fan. Var det? Vad kallar man en nylackad bil som inte hunnit torka? Cladillac. Så sjukt, varje gång jag får stöd. Då släpper han loss sen. Vad kallar fåren sina efterblivna barn? Men. Vilken är Jonas Gardells favoritkaraktär av Astrid Lindgren?
Nej. Pippa Trångrump. Pippa Trångrump. Undra om han gillar att hennes pappa är sjörövar. Vem i släkten har rundast kroppsform? Svärfar. Så är jag ofta fallet. Vad heter kattens favoritbil? Mjaudi. Det är så dumt. Kattelack. Miserati. Wow, det är knallt. Den är otrolig. Vad sa den värmländska frysen till det rastlösa skåpet? Skaffar i ett jobb. En värmländsk frys. Vad sa Gud när Eva tvättade Fiffi i havet första gången? Oj, oj, oj. Den här doften blir fiskarna aldrig ha med. Jag vet inte hur länge har jorden funnits. Jag vet att det inte är 2000 år. Fan, du är så jävla bränd. Jag vet ju det. Jag tänkte Kristus. Men du vet hur länge jag väntade med att tvätta sig? Det började lukta lite. Ja, det var väldigt kul. Adam tog fräsch. Okej. Det är inte sydmycket oral sex. Kan du inte slicka mig? Nja. Öns på bästan värld dag. Ja. Ja, du behöver inte om du tycker att det är äckligt. Jo, det är lugnt. Ah. Jag gör för dig. Du får göra det. Nej, det är inte.
Föreslå ett annat utbyte. Ara slicka satan, kysser hela så här, svin. Skrattade. Men det var ju ett skämt, sa vi. En kvart. Det var allt för den här gången. Tycker ni att avsnittet var kul, får ni såklart gärna tumma upp det och prenumerera gärna på vår kanal Newplay. Då hade vi blivit otroligt glada. Ja, det hade vi verkligen blivit. Det är över 100 000 dårar som prenumererar på den här kanalen nu. Och vi vill ju säga stort tack. Makalöst. Ja, det är otroligt. Skönt att ni två i alla fall överlevde den här gången. Ja, jag tror att det är sista gången vi gjorde det. Så känner jag alla. Jag mår så himla dåligt. Ja. Men nu tackar vi för idag. Det gör vi. Amen. Ha det gott. Ciao. Bye.